mikä se on sun mielestä? Että jännittää! Mulla on hirmu! Tänne oli liikaa ihmisiä. Mitä ihmisiä tuottaa? Tänään on. Wow. Tredje våningen. Okej, jag kommer strax. Ja, jag hör dig. Jag hör dig. Hallå? Hörs ingenting? Hallå? Jag kommer till trean nu.
Jag vet inte vad det är. Ja. Nej, inte någon sån där.